Trots sin stora talang och allt hårt arbete så la sig räkningarna på hög hos Wolfgang. Han hade skrivit över 600 verk, operor och pianokonserter, mässor, menuetter, sonater och oratorier. Han var väldigt omtyckt och han tjänade nog en del pengar. Men de gick åt lika fort som de kom in. Han hade ju en familj att försörja. Constanze och Carl Thomas och lille Franz Xavier. Wolfgang var utsliten och förtvivlad. Så en sen kväll bankade på dörren. En lång gestalt stiger in. Han bär en svart slängkappa och har en mask för ansiktet. Mozart kan inte se vem han är. Fråga inte vem jag är eller var jag kommer ifrån. Jag vill att ni ska komponera ett requiem. Ni kan själv bestämma vilket pris ni önskar. Men det måste gå fort. Jag kommer tillbaka. Så försvinner han ut genom dörren. Lika snabbt som han har kommit. På ett sätt så är det ju fantastiskt för Wolfgang behöver pengar. Men samtidigt tycker han att det hela verkar skrämmande. Han får en känsla av att detta har något med hans egen död att göra. Han är rädd. Men han kan ju inte säga nej till ett sådant erbjudande. Han sätter sig och skriver. Senare visade det sig att främlingen var en rik greve. Greven tänkte köpa Wolfgangs musik och låtsas som om han själv hade komponerat den till minne av sin fru. Om detta musikstycke var orsaken eller om det berodde på något annat får vi aldrig veta. Wolfgang blev i alla fall sämre och sämre medan han skrev detta rik. Den 5 december 1791 dog Wolfgang Amadeus Mozart. Han blev bara 35 år gammal. Men hans musik lever än och spelas över hela världen. Det skulle han ha vetat.